Hello ladies, vi är tillbaka. Svenska nyheter heter programmet. Ännu en nyhetsvecka har passerat. Jag vet inte om ni hörde det här. Det har blåst upp till bråk mellan Vänsterpartiet och Centern. Nooshi Dadgostar säger att Centern är skadliga och menar att partiet inte bör sitta i en framtida rödgrön regering. Hon fortsätter, de är väldigt ensamma och små numera. Och fan, det är väl de små och svaga ensamma som vänstern ska bry sig om. Det är det som är er politik. Alltså, Centern med sina 4% är ju lite som riksdagens utförsäkrade, nyanlända, svårt handikappade kroppsaktivister som flytt från queerförtryck. Nooshi ska ju inte vräka dem från en regering, hon ska ju ut och demonstrera för dem. Det är ju Bondesveriges Palestina, kan man säga. Men Demirok, han gav dem svar på tal. Jag har bara en sak att säga. Dream on, Nooshi. Coolt, Murre. Nooshi ska vara glad att han inte har dammat av ännu grövre uttryck som ja, men du då? Eller talk to the hand, spegel. Blinka om du är rädd för mamma. Eller du tog jag din näsa här. Nu har jag din näsa, Nooshi. Det kunde du råkat ut för.